Nu ska vi göra en övning med miniband där vi går i sidled och räcker neråt med den ena handen. Så om vi börjar gå till vänster så tar vi ett steg med vänster ben och så möter foten med höger hand. Och så tar vi helt enkelt steg. Precis. Och när vi kommer till väggen så byter vi riktning och arm. Det man kan tänka på är att om man vill hela tiden ha spänning i bandet så tar man inte ihop benen så mycket emellan stegen. Och om man känner att det börjar bli väldigt, väldigt jobbigt så kan man gå ihop och ställa sig lite närmare emellan. Så det blir lite lättare. Där trillade bandet ner lite. Det gör inget. Men hela tiden styr steglängden efter nivå och ork.